Ja, det är en fantastisk syn att se rakt in i 350 pannlampor. Och Mitras, han håller undan bra så här långt. Jag vandrar mig utåt här tillsammans med Tommy och försöker se. Dimitras håller ett bra tempo. Nästan så att till och med elden slocknar där framme. Så undan går det nog. Och här kommer Olven då. Precis Jens med spiketribunen alldeles strax. Vi ser om vi kan utbilda några nummer där, Ola. Svårt att se på det här avståndet. Försöker titta på det. Precis, jag tror att Christian Sands är också där, Christian Bö långt fram. Och applåder! Det kan hända mycket på den här fullsträckan. Efter 8,4 km så sitter Mårten. Sen har vi en live-kontroll vid den 12:e kontrollen efter 9,8 och sen förvarningen då vid 11,0. Den totala avsträckningen på fullsträckan är alltså 12,0 km. Och beräknad tid då som vi tidigare nämnde så är det ungefär 69-70 minuter beroende på naturligtvis. Och som sagt, den här speakermotoren kommer att dröja lite grann innan vi får rapporten. Och fram till det så ska vi ha en liten ceremoni här. Och jag ska lämna över ord och mikrofon till Tom Holloway från det svenska orienteringsförbundet. Ska du berätta vad det här gäller? Ja, tack Ola. Ibland så händer det saker inom vår idrottsarena i skogen och orienteringen som övergår idrotten i sig. Och en sån händelse var det för 30